Vatten är den viktigaste resursen på hela jorden. Allt liv på jorden är beroende av vatten. Det är där allt vi började. Utan vatten kan inte livet på jorden existera. Titeln som dagens mest vattenkrävande produktion tillhör jordbruket. Framförallt odling och framställning av fiskblommor. 10 000 liter vatten går åt till produktionen och endast ett par jeans. 7 000 liter för en t-shirt. 2 700 liter för en skjorta. Detta borde agera som en varningssignal för oss. Cirka 97% av allt vatten är saltvatten. Endast 3% är sötvatten. Av dessa 3% är endast 1% tillgängligt för oss människor. Det finns ungefär 1,4 miljarder kubikkilometer vatten på vår planet. Samlar man allt sötvatten som är tillgängligt för oss människor på en plats så blir det ungefär 4,2 miljoner kubikkilometer, vilket motsvarar ungefär 4,2 miljoner liter vatten. Cirka 0,3% av jordens totala vattenmängd. Just bomullen är den största vattenboven av textilierna. Och även den populäraste textilien då dessa egenskaper är önskbara. Men klädesplagg kan innehålla annat än bara bomull. För vissa klädesplagg är ju tillräckliga, till exempel polyester, flis och så vidare. Men jordbruket innefattar mer än bara våra kläder. Även våra mat kostar en hel del vatten att producera. Ja, hej. Visste ni att det går åt 140 liter vatten för att framställa just det här kaffet? Det går åt hela 16 000 liter för att framställa endast ett kilo nötkött. Och för att framställa ost så går åt 5 000 liter vatten. 2 400 liter vatten för hamburgare. Tänk er själva hur många liter som går åt bara för frukosten. Som ni åt i morse, eller till lunchen ni åt under dagen. Som hört nu så är vattenutgången något vi verkligen måste effektivisera, och för att åstadkomma detta så får vi kanske komma på nya bevattningsmetoder för bomull, eller komma på nya sätt att framställa kläder på, eller kanske börja göra flera kläder utav polyester eller andra material som kräver lika mycket, som inte kräver lika mycket vatten att göra. Eftersom bomull är en väldigt törstig göda har odlingen påverkat vattennivån i länder som Pakistan har bidragit till att indusfrågan mynning ofta saknar ett stabilt vattenflöde. När vattennivåerna sjunker påverkas både människor och djur som lever vid och i flod, till exempel den utrotningshotade floddelfinen. Enligt professor John Anthony Allen, som har vunnit Stockholms Water Prize resonemang, bör bomull alltid alltså inte odlas i ett land som Pakistan där befolkningen lider brist på rent vatten. Den genomsnittliga virtuella vattenförbrukningen i USA är ungefär 6 800 liter per person och dag. I Sverige är ungefär 5 890 per person och Kina är ungefär en tredjedel av USAs förbrukning. Men det är så många fler invånare i Kina, men ändå ligger USA som toppkonsument av vatten i hela världen. Vattnet är alltså ojämnt fördelat i världen. Vissa länder har torka, medan vissa har översvämningar. Räknar man hela jordens genomsnittliga vattenförbrukning hamnar den runt 4 300 liter per person och dag. Det är ungefär 2 500 liter mindre än vad USAs genomsnittliga konsumtion ligger på. Det finns mycket du som konsument kan göra för att göra skillnad för miljön. Minska ditt köp och slängbeteende. Genom att köpa kvalitativa produkter kan du till och med spara pengar i slutändan. Donald Trump skrev i en av sina böcker att han en gång köpte en kostym som visserligen kostade mer, men som hade högre kvalitet. Han höll längre och slutändan sparade han faktiskt pengar. Dessutom kan du skänka bort dina kläder till behövande i Vitryssland eller andra behövande länder. Du kan köpa second hand kläder också. Det beror på plånboken. Och du kanske råkar vara sykunnig, så varför inte sy om dina gamla par jeans till en ny skjorta eller jeansväst?